Så, härlig så. Vi har mycket saker att ta upp nu, så vi kommer hålla ett högt tempo. Det jag kommer att prata om, det här är någonting som vi alltid i princip glömmer. Och det är din egna storhet. Okej? Det är det du har i dig själv. Det är det som är absolut lättast att glömma bort. Så det är det vi kommer ta. Jag kommer prata om det och ni kommer få verktyg så att ni faktiskt kan jobba på det här. Så att se till att, jag vet att det är varmt och vissa är hungriga. Men nu är det liksom, upp till bevis, ni egna företagare. Så det gäller papper, penna och ta in det här och använda det som kommer komma. Och jag kan starta med, för er gröna, så är det så att det här kommer kännas bra. Och det kommer leda till att vi kommer få mycket bättre i världen och alla kommer må bättre. Så att det här är någonting som kommer gynna alla människor. Så ta åt er och vara delaktiga. Ni gula, det kommer vara roligt. Trots det jag kommer prata om ibland, det kommer bli roligt. Okay? Och det är något vi kan göra tillsammans, allihopa. Och ni blåa, det här är dokumenterat. Det finns bevis, det finns fakta. Det här är ingenting jag har hittat på nu till korridoren. Utan det här fungerar. Okej? Okay? Och till er röda, love it. Jag ska dra på tempo på det. Jag behöver upp Niklas Österberg, Benedikt och Gudrun på scenen. Varma på. I'm not afraid. Är det någon som är rädd här inne? Jag är rädd. Jag är rädd nästan mer vaken tid än... Jag är mer rädd när jag är vaken än vad jag inte är rädd. Och det här är någonting vi glömmer. Jag vet att alla människor är rädda här inne. Tänk dig bara kolla nu. Blue Diamond, Team Elite. Tror du de här personerna är rädda? Och se. Niklas. Du har gjort den här businessen nu. Du har ett fantastiskt liv. Du är totalt ekonomiskt fri. Du kan göra i princip vad du vill med din familj och din, som vi såg igår, du har gjort det för din son. Har du varit rädd någon gång? Har du haft ursäkter? Rädslor? Massor. Never. Men jag lärde mig någonting väldigt snabbt. Nu tar du en rädsla, hur du har gjort för att hantera det. Mm. Vi pratade om mål igår. Mm. Och jag har alltid tänkt så här, om jag sätter upp mina mål där uppe. Verkligen där uppe. Så spelar det inte så stor roll vad som händer här framför. Så länge jag har målet där uppe. Men problemet är att många människor sätter målet lite lägre. Och rädslan lite lägre, alltså... Det kommer så mycket saker emellan och då ser man inte var man ska gå någonstans. Men om alla här inne bestämmer sig att den här helgen, mitt mål, mitt liv ska bli där uppe. Så spelar det inte så stor roll vad som händer närmsta veckorna, närmsta månaderna, närmsta åren. För att det är oväsentligt. Rädslan, du måste övervinna saker, du kommer stöta på hinder efter hinder efter hinder. Det är vad livet går ut på. Men så länge du ser kristallklart var du är på väg så spelar det faktiskt ingen roll. Det är så jag har överlevt och så jag tycker att vi måste bli starkare och sätta upp målen så högt som möjligt. Då spelar det ingen roll. Är ni med mig? Ja! Tack så mycket. Benedikt, have you been afraid? And how do you handle it? Many times. My first fear was the fear of the phone. That was basically, I was terrified just picking up the phone. I really needed to talk myself into calling people. So but I knew that if I wouldn't do that, I wouldn't get to the next step. So that was just something I just had to suck up and do. So yes, that's one of them. And then the fear of rejection, I think that is probably the one, you know, taking rejection personally. That is something that we tell people never to do and then you do it.
And that's you know, it's really, and you beat yourself up about it. And then, you know, it was really when I really managed to stop doing that, because I have, and I really feel that a big weight has been lifted off my shoulders when I managed to do that. And that's only by really working on myself. It didn't come naturally. I really had to work on that. And you do that by meeting a lot of you guys. That's how you do it, really. Thank you. Yeah, the phone was a hell in the beginning. It was the heaviest thing you could lift or try to lift. But my biggest fear was public speaking. I could not talk in front of 3 or 5 people on stage. Can you imagine that? I love it today. But honestly, I mean, I was at my MBA, almost 30-year-old, and I remember this exercise we did in that program, and I was sweating, and I mean, the shirt was wet all the way down, and it was a horror. And when that was part of what we were supposed to be doing in this business, I remember the fear. Somehow I got over it. Gets used to it. Thank you. Yeah. Thank you so much. Det var en lite klen applåd, tycker jag. Som ni såg, det här är 3 legender. Det här är 3 personer som har förändrat världen för generationer efter generationer. Det kommer aldrig sluta. Vi sitter här på grund av bland annat de här personerna. De har förändrat liv. De har förändrat så mycket som det kan vara svårt att förstå det. Och ni såg, de har varit lika rädda. Och är fortfarande rädda för saker. Men vad är skillnaden? Det är att de gör det ändå. Eller hur? Så vi kommer prata om idag. Det är att du är en legend. Smaka på den. Det vi behöver, framtiden ser ljus ut. Vi har pratat om network marketing. Vi vet alla att det här är en industri som kommer att explodera. Det här är det absolut hetaste affärsverktyget som finns i världen. Vi vet också att Nuskin är det absolut vassaste i det området, eller hur? Så det ser fantastiskt ut, men nu handlar det om dig. Och det vi behöver i Sverige, där är svensk kickoff, finsk också i hela Europa. Men det vi behöver nu, vi behöver legender. Okej? Okay? Vi behöver personer som gör det där extra, som vi har sett bevis på idag. De personerna behöver vi. Vi behöver ha människor som bara vet att det här är någonting jag kommer skapa. Nu frågan, vem är du? Jag är en legend. Och det är det här vi kommer att prata om nu, just att du som sitter i det här rummet nu, jag kommer hjälpa dig på traven, men det är att tänk bara tanken nu, allting du tänker. Ifall det nu är, ja men jag är så här och jag har nu satt de här små målen och det satsar jag på, det känns bra här. Och sen någon kanske är helt ny för den affärsorganisationen, men jag vet inte ens hur jag ska visa produkten, allt det här. Tänk om inte det är sant. Tänk om sanningen är att du är just den där personen, du har så mycket i dig så att det är helt orörd. Och tänk ifall det faktiskt är så att det är möjligt att du kan ta fram det. Och vad skulle det påverka världen? Ifall just du tog fram det här stora. Att du släpper idag allting du har byggt på dig hela ditt liv. Allting. Allting du har samlat på dig som gör att idag sitter och tänker på ett visst sätt. Och så tänker du så här. Det är möjligt. Jag är den legenden. Okej, okay, det är jag. Och börja lyssna på den rösten. Börja lyssna på en sanning. För sanningen är att vi är oändliga. Vi har så mycket i oss att det går inte att föreställa. Kommer vi aldrig kunna göra. Det är vad sanningen är. Allt annat är någonting vi har dragit på oss. Och det är en osanning. Så att, lek lite med tanken nu att du är en legend. Och jag utmanar dig nu under de här minuterna att testa bara, gör det som en lek. Att lek tanken att just du är den legenden. Oavsett hur dina sanningar ser ut i huvudet. Och då är det ju så att den här businessen, för att kunna ta fram din storhet, då behöver du hitta din dröm. Det här har vi pratat om idag, men just att, vad är din dröm? Vad är ditt varför? Hur vill du att ditt liv ska vara? Strunt i hur det har sett ut och hur det ser ut idag. Vad vill du ha? Och lek med det här och jobba med det. Det är värt de timmarna att verkligen ta fram sin dröm. När vi var små var vi bra. Var det någon som ville vara dinosaurie? Tiger. Ta fram det här och hitta din dröm. När vi har gjort det är nummer 1. Då vet du, okej, det här är min dröm. Och den du är idag, det spelar ingen roll.
det du tänker nu, ja men jag har ju jobb på måndag och sen är det där och sen så, så kommer det här upp. Det är helt oväsentligt. Okej, okay? Så du har din dröm. Då kommer vi på den här punkten. Det du behöver göra ifall du vill göra en stor förändring. För den enda personen som kan hindra dig, det finns inga, vi pratar om dreamstealer utifrån. Vi pratar om hinder, vi pratar om saker som dyker upp. Det enda som finns, det enda hinder som finns, de fiender du behöver besegra varje dag, de sitter här uppe. Okej? Okay? Är någon som har några fiender här uppe? Yes! Vi har alla. Veckaklockan ringer och det finns tusen röster som säger till dig att nej, men kom, jag sov lite till, det var så himla skönt på den här kudden och så vidare. Eller du vet, du kommer hem och så är liksom den här rösten bara, men nu förtjänar du att kolla lite på Family Guy eller någonting, sätter du har haft en hård dag. Och de här rösterna, de är i oss hela tiden, varje dag. Så det här är ingenting du kan göra en dag på en kickoff. Nu är det många som har besegrat sina röster, det vet jag. Det är bara nu kör vi, eller hur? Men det här är varje dag, det är ett heltidsjobb. Du väljer själv, du behöver besegra dina fiender varje dag. Okej? Okay? Du behöver tänka liksom, lyssna på den där lilla rösten som säger, jag vet vad jag vill och jag är en legend, det är det jag vill ha. Den rösten, det finns en anledning att vi skrev in att vi skulle ha ringrace den dagen. Det finns en anledning till att du skulle göra de här extra pitcharna på stan. Det finns en anledning till att du har skrivit in att du är på varje onsdag. Det finns en anledning till alla de här sakerna du behöver göra för att du vill ta fram din storhet och nå din dröm. Leva din fulla potential. Det är sanningen. Det är den rösten du kommer att lyssna på. Alla de andra rösterna som säger till dig vad du ska göra och inte göra och hur du ska göra det. Du behöver besegra dem varje dag. Jag gör det här visuellt. Varje morgon så ser jag och hör de här sakerna, men det är liksom, du får bevisa, det är liksom, det är jag mot er. Och jag vet att ni kan kännas oövervinnliga, men det finns ingenting som är oövervinnligt. Så hur mycket det känns i dig att det är omöjligt att vinna över de här rösterna, det är också bara en lögn. Okej? Okay? Så att se det framför dig, se att du kan besegra det där. Så att det här är ett heltidsjobb. Och det är bara du som kan stoppa det. Då kommer vi in på det här. Det är nu gröna. Knyter sig i magen. Men så här är det faktiskt. Vi kan alltid välja. Den enkla vägen finns alltid där. Den enkla vägen finns alltid där. När jag låg i Röjdike, jag kommer dra min story lite sen. Men i militären så kallade de oss att vi bassar och är som vatten. Vi tar alltid den enklaste vägen. Om du häller ut en hink vatten, den rinner där det är enklast att rinna. Har ni hällt en hink vatten som börjar rinna upp på väggen någon gång? Det är den hinken ni behöver vara. Ni behöver sluta vara den här hinken som tar den enklaste vägen. För den enkla vägen, den kommer rinna ut i sanden och sen försvinna. Men den här vattenhinken som börjar klättra på väggen och kan fastna där uppe och götta sig. Okej? Okay? Det var inte så lätt att rinna upp längs väggen, men det var rätt härligt sen. Det här är ett val du behöver göra, och du behöver göra det varje dag. Varenda minut i princip. Det är val du gör som påverkar ditt liv. Och vilket väljer du? Den enkla vägen kommer leda till ett tufft liv. Det kan vara rätt enkelt att vara kvar på sitt jobb för det är tryggt och det är härligt. Och det kan vara rätt enkelt att fortsätta med de här vanorna, att käka den här McDonalds och göra de där lite sköna sakerna, kolla lite på tvn och göra de där grejerna. Men fortsätter vi med det, vi vet vad som händer i slutändan. Livet kommer fortfarande vara tufft. För världen förändras också. Så där kan du välja den lite tuffa vägen. Att vara här en helg fast det fanns massa annat att göra. Att åka till USA, att gå på varenda onsdag, att bomma 4 personer i veckan, att göra några demos. Det kanske känns tufft ibland. Du vill göra annat. Men det kommer leda i längden till ett väldigt enkelt liv. Så det är valet vi får göra. De här små sakerna som leder till det enkla livet. Så det är ett val vi behöver göra. Och det kommer ifrån, ifall du har bestämt dig i din dröm, ditt varför, och just att ha den här storheten. Så att välj själv vilken väg det är du vill ta. Och jag lovar dig, den tuffa vägen är värt det. Alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. När jag gjorde min röjdykarutbildning så var det ju, det var inte alls normala saker vi gjorde där. Det fanns ingenting som var trevligt med det. Just i stunden. Absolut inte. Absolut inte skönt att inte få mat och göra konstiga grejer och inte få luft under vattnet. Men i slutändan ledde det till att jag hade klarat av det här och det förändrade hela mitt liv. En kort tid förändrade hela mitt liv. Det är därför jag kan stå här idag. Den korta insatsen, tuff väg, leder till ett enkelt liv. Så där får vi välja.
Det är skönt att välja, ni som är röda. Eller? Nu kommer jag in på någonting, och det här är viktigt att ni antecknar nu. De här verktygen ni får förändrar ert liv. På alla plan. Alla plan. Speciellt ifall ni nu vill bli legender, ifall ni vill bli de som står som team elite och har en livsstil som inte går att mäta sig med någon annan i princip. Och förändrat folks liv. Ifall du vill ha det, så är det här den formen du behöver göra. Och det handlar om lite varje dag. Jag kan rekommendera ett klipp med Darren Hardy på nätet. Jag kan gå igenom det här djupare. Men just de här små sakerna. För så här ser det ut i världen. Positiva och negativa resultat, de kommer ju alltid längre fram. Så ifall ni tänker med den här tanken nu. Vi tar McDonald's igen som exempel. Ifall jag nu skulle börja äta McDonald's. Så händer det inte jättemycket direkt. Jag är ganska vältränad. Jag käkar en hamburgare, händer inte så mycket. En vecka är jag slarvar med maten. 2 veckor, 3 veckor, 4 månader. Jag börjar ändra lite form. Men det är inte liksom livsavgörande. Jag ser inte resultaten. Och därför fortsätter jag. För det är en liten, liten grej. Det är ett litet val jag gör. Men skulle jag fortsätta med det här. Jag vet att det kommer leda till kraftig övervikt. Kanske diabetes eller hjärtat stannar. Så det finns alltså en chans att jag dör. För jag visste att om jag tog en tugga från den här hamburgaren så ramlade jag ner och dog direkt. Tror ni jag hade tagit den här tuggan då? Nej. Nej, vi ser ju inte. Därför väljer vi oftast saker. Vi gör de här enkla sakerna som kanske känns. För vi ser inte. Så om vi tar åt andra hållet. Om vi tittar på det. Ifall jag gör någonting bra varje dag. Någonting litet. Om vi tittar då på våran business. För att få den här tron, för jag vet att många sitter här och har inte tronen. Och det är okej, för det är ingen som har det. Tror ni Niklas hade det när han körde runt i den här bilen? Visste inte om det skulle funka, men just de här bitarna, feed your mind. Det står allt det här i gravboken. Ni har böcker och klipp som vi läser 20 minuter om dagen. Vi har utbildningarna, FST, kick-off, convention. De här små sakerna, och i core så står det vad det är vi gör. Det finns några punkter som vi gör varje dag. Lite grann, vi missar inte en enda. Ifall vi gör det här nu varje dag, vi ser inte resultaten direkt. Jag vet att det finns folk här när vi som har varit inne i ett år, vi ser inga tydliga resultat än. Men vi har sett det på scen idag. 2 timmar elit som en Blue Diamond stod precis här. Och resultatet vet vi att det finns, det är bevisat. Så det vet din hjärna, din hjärna vet att du kan ha ditt drömliv. Ifall du gör de här små sakerna varje dag. Hade jag sagt till er, gå hem nu, läs 20 minuter i din bok. Ha en affärspresentation. Gör en demo, en inskrivning och uppföljning. I princip det som står där. Så kommer det vara 10 minuter imorgon. Någon som hade gjort det? Precis, för du ser resultatet direkt. Men det är lika sant. För att det kommer ske, resultatet kommer komma. Du behöver välja att du kan göra de här små sakerna varje dag. Det är det som avgör. Det är helt outstanding. Jämför nu med 2 stycken som jobbar med musiken. Okej? Okay? De här personerna börjar samtidigt. De jobbar 1 år. Den ena personen läser 20 minuter varje dag. Gör alla de här bitarna. Feed your mind. Tro på sig själv. Kolla klipp. 20 minuter om dagen. Den andra personen gör det lite då och då. Var tredje dag. Är det någon som känner igen sig? Kanske när det känns bekvämt så läser min bok. Efter 1 år. Båda är Ruby. Så det är så här, okej, okay, de har samma resultat. Men vad tror ni har hänt på det här 1 året om ni jämför med de här 2? Den personen som har gjort det här har läst över 7400 eller 7300 minuter. Feed your mind. Intala sig själv. Repeterat. Han har gjort det lite varje dag. Den andra personen har läst en bok kanske. Think and Grow Rich, det var den första. Sen slutade han med det här. På 1 års tid, det som har hänt här uppe. Det är det som kommer göra att den ena personen kommer bli en legend. Den andra personen finns en risk att han tappar sin pintitel och sen jobbar 8-5. Får ni skillnaden? Lite varje dag. Så titta på vad ni är idag och bestämmer nu. För vi ska förändra hela Europa. Vi behöver att alla här inne tar det i ansvar. Just till små saker. Riktigt små saker. Och då kommer vi till det. Det som är lätt att göra är också väldigt lätt att inte göra. Är det svårt, om ni svarar ärligt nu, är det svårt att läsa 20 minuter i en bok? Nej. Oavsett om ni har jobb och barn och allting. Det är inte särskilt svårt. Är det svårt att fixa ett schema så vi kan gå på en onsdag i veckan en utbildning?
Nej, men det som är lätt att göra är också lätt att inte göra. Det är en sån liten grej. Det spelar väl ingen roll om jag inte gör det där, eller hur? Så tänk på det, och då är mitt tips nu. Tänk det här hela tiden, lite varje dag. Följ alla de här små sakerna, men sen skriv ner. Två saker varje dag ni har gjort som är bra i en bok. Köp en helt ny bok, och det är bara till det här syftet. Två saker. Om en månad, öppna den boken. Och så läser ni, wow, jag har gjort allt det här. Då förstår ni gärna att det här kommer leda till resultat. Du ser ju inte än. Öppna boken efter två månader till, ett år, två år. Då blir det också roligare, keep track. När du har skrivit ner två saker varje dag som gynnar din business, för det är lätta saker. Jag lovar dig, resultaten kommer komma. Och är det svårt att göra det? Så du som sitter nu och känner jag blir legend och knyter sig i magen och så här. Tänk inte ens på det. Gör de här små sakerna. Så lovar jag att det kommer. För systemet funkar. Så minst två bra saker varje dag. Kan alla göra det? Ja. Då lovar jag er att alla här inne kommer bli legender. Okej? Okay? Nu kommer jag in lite. Kan det bli lite? Ja, bra. Applåd. Jättesnabbt nu ser klockan ticka på. Jag har ju haft en känsla hela mitt liv att jag vill bli totalt fri. Och jag hade en bakgrund i röjdykardivisionen där jag lärde mig just att bita ihop. Jag hittade den här affärspresentationen, jag fick se affärspresentationen av Peter Leclerc. Och jag såg direkt, det här är det jag ska göra hela mitt liv. Och det är ju samma sak, just då visste inte jag att allting är möjligt, eller hur? Men lite varje dag. Om vi tittar bara lite här. Här ser vi. Tror ni han till vänster visste att han kommer en dag att vara dollarmiljonär och förändrad världen? Nu var det så att jag tänkte på det sen jag var fem, så det fanns i huvudet. Men just då hade jag inte tron, för jag hade inte hittat rätt sak. Jag vet inte. Det bara är där. Men lite saker varje dag. Hela tiden gått och tänkt på det här hela mitt liv. Tom Walter. Samma sak här. Hela tiden gått och tänkt på vart det är min grej. Men de här två personerna vet inte just där än. Okej? Okay? De gillar det här med att kitesurfar i Frankrike. Och har det rätt gött. Möter den här pjäsen. Ja. Vi träffades och vi började planera stort redan där. Det var mycket drömmar och sånt, men vi visste ju inte. Jag hade ingen aning att Nuskin fanns. Jag hade ingen aning vad mitt verktyg skulle bli. Det fanns inte där än. Men hela tiden det här tänket, det kommer komma och så vidare. De här två växer ihop lite tillsammans. Och sen idag, lite varje dag, så börjar jag skicka innan. Stå på en scen, 17 000 galna asiater som skriker. Och så ser vi här, resultaten av lite varje dag. Dra till sig också bra personer. Den här personen kommer in i vårt liv. Förstår ni vad som händer? Så det vi idag spelar ingen roll, det är vad vi kommer bli. Börja ta form nu. Den här personen har lättare att veta vad som kommer hända. Men det är lite varje dag. Okej? Okay? För att få det liv som, i mitt fall, jag vill göra massa roliga saker, vara fri. Okej? Okay? Åka snowboard, det tycker jag. Kunna göra det här varje dag. Med vem jag vill, när jag vill. Värme, så här kommer det se ut för mig på vintrarna. Okej? Okay? Nu frågan, vad är du vill ha för dröm? Och då om vi tittar på det här nu då. Du behöver intala dig själv att det är möjligt för dig. Det är verkligen totalt möjligt att du kan nå precis vad du vill. Och det här är den riktiga sanningen. Och du ser det kanske inte idag. Jag tar ett exempel som Darren Hardy brukar använda också. Han sa till en person, överviktig, har aldrig liksom tränat eller någonting. Och sa, du, för jag ger dig en utmaning. Du ska springa ett maraton. Vad tror ni händer i den personens huvud? Det är liksom, det finns inte ens. Det är helt omöjligt. Och sen, om jag kan bevisa för dig att du kan springa ett maraton utan enda ansträngning. Att det aldrig kommer vara jobbigt. Han bara, okej, jag är på. För att göra en lång historia kort. Han började med att hon fick gå i princip runt sitt hus. Sen fick hon börja gå lite längre. Så fort hon blev trött fick hon vila. Sen fick hon börja jogga lite en kilometer. Så fort hon blev trött så fick hon gå. Och sen byggde han på. Och byggde på. Så fort hon blev trött att det blev jobbigt, då fick hon vila. Men sen fortsatte hon. Byggde på. Till slut började hon springa milen.
Och så byggdes det här på. Så till slut kunde hon springa ett maraton utan att ens träningsperioden blev jobbig. Hon gjorde lite varje dag, byggde på, byggde på. Det här slutade med att hon sprang 4 maraton, full maraton. Och tänk dig när han sa det, hade han sagt så här: du, bara så du vet, om en ganska kort tid så kommer du springa 4 maraton. Och dessutom i princip skriva böcker om det här. Det är totalt osant. Om jag säger till er nu, om 2 år så kommer du stå på scenen som Team Elite och få recognition och förändrat hela Europa. Jag vet att några av er, ni bara, det är självklart. Jag vet att många duckar. Men ifall ni kan göra det här precis som i maratonloppet, lite varje dag. Gör de här sakerna, du har bestämt dig för din dröm lite varje dag. Strunt i hur det ser ut idag i ditt huvud. Så mitt mål med hela det här talet är just att alla här inne, även du som har sanningen att du har ett litet mål och du gör det din tag. Tänk om. Tänk om det är du som är nästa legend. Varför inte? Varför kan det inte vara så? Det kan vara just du. Och receptet vi behöver göra finns. Lek med den tanken att verkligen se, jag har mer storhet i mig. Oavsett hinder idag. Jaga din dröm. Okej? Och då kommer vi till det att 3 mål. Här är också till. 3 viktigaste mål med din business det här året. De 3 viktigaste. Okej. Convention. Eller vi har Success Summit. Ruby, Emerald, Lapis. Vad den är. Det målet. Så kan vi fokusera på det. Om de här 3 målen händer det här året. Hur skulle ditt liv se ut? Det första målet. Det hade varit riktigt bra. Riktigt härligt. Skulle jag nå det andra? Wow. Det tredje. Då är det fantastiskt. Kunna ha fokus på de här sakerna. Så allt annat där ute i livet. Det försvinner. Du har 3 punkter framför dig. Det här är det som gäller. Vad de här rösterna säger, jag struntar i det. För att jag har bestämt mig för de här 3 punkterna. Och jag vet vad jag ska göra lite varje dag. Och tala till dig själv att det är möjligt. När det känns tufft, säg till dig själv, det är möjligt. Okej? Vi behöver legender. Och det som händer med det här är att när du har känt känslan. Att du har hittat den här drömmen. Och bestämt dig för att okej, det här är någonting jag vill ha. Då behöver du bestämma dig ordentligt. Ta ett definitivt beslut. Det är som att säga att vi ska hoppa fallskärm. Niklas, ska vi hoppa fallskärm på måndag? Så åker vi upp. Då har vi bestämt oss för det. Men det är inte först vi hoppar ut som vi har tagit ett definitivt beslut. Vi har bestämt oss för att hoppa fallskärm, men vi har inte hoppat än. Du behöver hoppa och bestämma dig. Och när du har gjort det, då är det enkelt. Jag gjorde det ganska tidigt när jag fixerade. Det spelar ingen roll hur lång tid det tar, men den dagen du har hoppat. Så du kan ju inte vända i luften, eller hur? Det går inte. Du har hoppat. Jag har hoppat. Och jag hoppas att det finns fler i publiken som bestämmer sig för att hoppa ut. Och då är det väldigt skönt. För då vet du, det enda som finns. Det är att inte ge upp. Men du kan inte ge upp, för du har redan hoppat. Väldigt svårt att ge upp ett fallskärmshopp. Den känslan behöver ni ha. För ni behöver känna så hårt i er mage att det här jag vill ha. Jag vill ha det mer än luft. Okej? Okay? Jag får inte luft ifall jag får det här. Så att det jag tycker vi ska göra i Sverige, det är just att steppa upp. Och sträcka på oss och se att vi tar tag i det här nu. Tillsammans allihopa. För att vi behöver legender. Och lek med tanken idag. Tänk om det är möjligt det han sa. Tänk om jag är den där legenden. Ska jag stå där uppe? Benedikt vågar inte stå för folk förut. Idag är han en världslegend. Så lek med den tanken. Och bestäm dig. Och när du har gjort det. Lova dig själv att han ger upp. Då sviker du bara själv. Så ge aldrig upp. Tack för mig.